Ingenting. Tajta till Oskar. Jobba till det. Så jag passera. Nej, ja. Passera. Så, etablera där. Bra. Mycket bra. Jobba ut i huvudet där, Klamas. Upp på han. Bra, Oskar. Använd dina händer. Bra, mycket bra. Sätt upp emot rör. Du kan resa upp också, Klamas. Snyggt. Jobba lugnt. Bra, Oskar. Är du orolig för att resa upp på nu? Bra, Oskar. Låt han inte ligga på sidan. Jobba på alla. Kan du jobba bak för att passera eller resa på dig? Sätt dig på knäna. Där! Nu! Lev upp, Jocke! Annars får du på dig om du känner att du tar kampen. Drill, Jocke! Drill! Bra, Jocke! Härligt! Så, tryck på ansiktet nu. Axeln i ansiktet. Så, ja. Mycket bra, Jocke! Fortsätt så. Ha positionen där. Det är bra, låt dig passera. Där, så. Mycket bra tänkt. Jobba upp. Använd din axel, Jocke! Kom igen, sista nu! Kom igen! Ta man för att få poäng! Eller dominera man. Jobba in avklart, Jocke! Där, ja! Lockdown, kom igen! Där. Gå på lockdown, men det är bra! Nästa nu! Bra! Där. Kläm åt nu, Jocke! Hur kan han i backen?
Lite kvar nu, Klamas, kom igen. Mer tryck på din axel, Klamas. Mer tryck. Så ja, nu blir det jobbigt. Det blir jobbigt bara. Mer tryck på axeln, mer tryck.